Nu ska det. Ja, men det här blir en true mirror nu. Va? Vad fan snackar du om? Men en spegel spegelvänder ju. Ja. Så egentligen är ju, min lugg är egentligen åt det hållet. Så här ser jag i spegeln om jag lägger luggen så. Om jag ser mig på ett foto så ligger luggen så. Trött på jobbet, jag åstadkommer inte så jävla mycket nu. Jag sitter med ett ganska svårt shot. Så jag tror jag får ta nya tag imorgon. Fixa det. Hur går det för dig? Det går bra. Det går klart. Cleanupen nu, det var lite jobbigare än vad jag trodde faktiskt. Nu ska vi hem från jobbet. Gå lite tidigare idag. Jag lyckas inte åstadkomma någonting nu. Vi snackar där att du inte är med. Onödigt. Fan, vi kan inte trötta dörren. För helvete. Måste det vara något? Ska jag gå på här då? Okej. Jag gjorde ett litet test i helgen. Jag delade min vlogg på Facebook. Så alla mina kompisar ska se. Jag känner mig redo för att göra det och jag vill ha lite visningar nu. Det har varit världens spike i visningarna. Den första vloggen gick väl från kanske 20 views, eller kanske 16 tror jag till och med, till 74 nu. Och den senaste vloggen gick från typ 2 views till, ja nu har den 14 eller någonting. Så det är alltid roligt, men det är för att jag delade den. Sen vet jag inte hur många som tyckte det var intressant att kolla på det, så att jag vill inte ha sådana videor som bara spikar, utan jag vill egentligen ha en följarbas som kollar varenda video, eller nästan varenda video. Det är det jag är ute efter, så att mer var det att försöka pinpointa de människorna. Sen är det väl kul för de andra att få veta att den finns, och så kanske de kollar tillbaka lite då och då. Sen har jag även delat den här vloggen på Twitter nu, så jag har ett Twitterkonto för den här vloggen, som ändrar sig för den här vloggen, och det verkar inte fungera med hashtags. Jag har provat att göra hashtags, sen trycker jag på dem för att se hur många andra som använder hashtaggen vlogg och sånt. Men jag ser aldrig mina egna tweets där. Så jag vet inte om det är någonting med hashtagsystemet som är trasigt. Eller om det försvinner om man skriver flera hashtags. För jag använder väl med 3-4 stycken. Så om du har koll på det får du gärna skriva det i kommentaren nedanför. Så det är svårt att dela den här vloggen lite grann. Jag vet inte hur jag ska bära mig tillväg egentligen. Just eftersom den är på svenska också. Vilket gör det svårt. Men nu har jag i alla fall försökt, få se vad som händer med det. When the lights begin to change, I sometimes feel a little strange, little anxious when it's dark, fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something's always near, fear of the dark, fear of the dark. I have a phobia that someone's always there.